Hej och välkomna alla lokalt förtroendevalda som jobbar på statliga stiftelser som är frivilligt medlemmar i arbetsgivarverket, så säger man. Jag håller på att lära mig om hur man definierar den här målgruppen som just nu är de som är påverkade av permitteringar och varsel. Vi har en serie av webbinarier för alla lokalt förtroendevalda. Så vi har skurit kakan på lite olika sätt så att den informationen som är mest nödvändig att ta för de olika förtroendevalda i våra olika medlemsgrupper här på DIK får olika information. Och nu har turen kommit till er som är lokalt förtroendevalda på stiftelser. Jag heter Josefin Karlfort och jobbar som utbildnings- och engagemangsansvarig på DIK. Och det vi ser just nu är att det är ett stort engagemang bland våra förtroendevalda kring allt egentligen som rör coronakrisen och hur vi ska hantera det som förtroendevalda. Våra telefoner och våra mejl går varma just nu. Väldigt mycket frågor kring både just det vi ska prata om idag, permitteringar och varsel. Vi har tidigare idag pratat med förtroendevalda inom kommun och region om hur det påverkar omplaceringsrätten och krisavtalen. Och nu ska vi fokusera just på permittering och varsel. Men för att rama in det lite grann så tänkte jag berätta om lite andra saker. Och sen ska Sara Lutander som är chefsjurist här på DIK ta över och berätta de liksom djupa juridiska delarna i det här. För ett ganska komplicerat ämne och därför tror jag att det finns ganska många som är intresserade att få den här djupdykningen. Men coronakrisen som sagt påverkar ju våra medlemmar på väldigt många olika sätt. DIK har ju medlemmar både i kultur, kommunikation och kreativ sektor. Så att, och både privat, statligt och kommunanställda. Så att våra medlemmar blir påverkade på många olika sätt. Vi får mycket frågor kring arbetsmiljö bland annat. Klicka fram här. En del av våra medlemmar jobbar hemifrån just nu. Hur påverkar det i gränslösheten? Vilka försäkringar gäller? Är sånt vi får frågor om. Vi får också frågor om varsel. Hur hanterar man det nu när arbetsgivare kanske måste säga upp viss del av personalen? Eller just permittera som är det vi ska djupdyka i mest idag. Men det kommer även såklart mycket frågor om hur man hanterar semesterrätten för de som blir omplacerade och det är väldigt många frågeställningar just nu. Så att min roll idag kommer vara att lite grann lotsa er igenom och Sara kommer stå för expertkunskapen. Men det har kommit in ganska mycket frågor på förhand via mail och de har blivit inbakade i presentationen så de kommer Sara ta automatiskt de frågeställningar som kom in på förhand. Men det finns också stora möjligheter att få svar direkt här och nu. För vi har också Linnea Skageberg som är vår förbundsjurist som svarar på frågor direkt i chatten. Och hon kommer också uppmärksamma mig på de frågorna som kan beröra alla som vi behöver ta med in oss idag. Så Sara kommer stå för innehållet och sen så kommer jag ställa lite frågor till henne och sen så kommer också frågor från chatten och Linnea så ni kan få svar direkt där eller direkt av oss. Men med det så lämnar jag över till Sara som kommer djupdyka i hur coronakrisen påverkar just era medlemmar och hur ni som förtroendevalda ska hantera det här. Och precis som Josefin var inne på så corona påverkar våra medlemmar på olika sätt. Vi har många olika grupper av medlemmar. Vi har till exempel teckentolkar som kommer ända in på intensivvårdsavdelningarna. Vi har kommunala kommunikatörer som jobbar för högtryck. Och vi har kommunikatörer i privat sektor som ser sin efterfråga störtdyka. Och vi ser stiftelsemuseer som inte är statliga myndigheter men
som tack vare att ni inte är statliga myndigheter ändå har möjlighet att ta del av reglerna om korttidspermittering. Så vi ser en rik bredd och vi är en rik bredd här också. Vi som syns här framför kameran och ni som kommer ha kontakt med Linnea i chatten. Ni ser en del av DIK. Precis som era verksamheter har publikverksamhet och lite bakre verksamhet så har vi också det. Så med i produktionen idag är också Mikael Vjöni som står för ljud och ljus och klipp. Och är den som hjälper oss med det tekniska här idag. Men det vi ska prata om idag, vi ska ägna oss lite åt reglerna om korttidsarbete eller korttidspermittering som de kallas också. Vi ska prata lite kort om arbetsmiljö och vi ska prata om varsel. Och jag skulle vilja börja med att säga att jag är glad att se att så många har kopplat upp sig. Och vi ska göra vad vi kan för att på ett så begripligt sätt borra oss lite ner i de här reglerna. Och vår förhoppning är ju att vi tack vare de här reglerna och tack vare alla våra ageranden i den här situationen faktiskt ska bidra till ökad hållbarhet och uthållighet för att underlätta för alla anställda och för branscherna, för verksamheterna att klara sig igenom bra ut på andra sidan av den här krisen. Så vi ska berätta översiktligt vilka regler som gäller, vad som är viktigt att känna till och lite vad som är viktigt att göra i det här läget. Korttidsarbete heter lagen, fast man pratar om permittering hela tiden. Det betyder i princip samma sak. Det permittering innebär, det är att man pausar arbetet utan att anställningen upphör. Så man pausar, behåller så att man kan växla upp. Regeringen lanserade ganska snabbt ett stödpaket som bygger på permitteringsreglerna i lagen om korttidsarbetet. Och syftet med det här stödpaketet är just att drabbade företag och verksamheter ska kunna behålla sin personal och snabbt växla upp när läget vänder. Och regelverket möjliggör för arbetsgivaren att minska er anställdas arbetstid och få stöd från staten att täcka stora delar av lönekostnaden. Och så tar den enskilde anställde, ni och era kollegor, en liten del av den här löneminskningen. De nya reglerna innebär att arbetsgivarens kostnader kan minska med hälften samtidigt som en anställd går ner i lön till 92,5%, alltså 7,5% löneminskning om man går på max i reglerna. Idag öppnar Tillväxtverket sin portal för ansökan. De här bestämmelserna kommer tillämpas mellan den 16 mars och 31 december. Och vilket vi verkligen inte hoppas. Det finns naturligtvis en beredskap för att kunna förlänga. Från början så var det sagt att offentligt finansierade verksamheter inte skulle kunna omfattas av stödet. Nu har regeringen ändrat det så att även stiftelser av det slaget som de frivilliga medlemmarna i Arbetsgivarverket är offentligt finansierade men inte offentliga myndigheter också ska kunna ta del av stödet. Och det är därför som vi har lyft fram den här föreläsningen för er. Eftersom vi vet att det redan är flera stiftelsemuseer som har permitterat. På Tillväxtverkets hemsida finns jättemycket information om själva regelverket. Där finns dock inte lika mycket information om hur man som fackligt ska agera i regelverket. Men era medlemmar har rimligen ganska mycket frågor också om regelverket. Och arbetsgivaren är den som ska informera, men det kan också vara skönt att veta vart ska jag gå för att få mer information. Regelverket kräver att den anställde permitteras på någon av tre fasta nivåer. 20, 40 eller 60%.
inga andra tjänstgöringsgrader går att kombinera med det här. Avviker man från den här, någon av de här nivåerna, då kan man inte som arbetsgivare få stöd för korttidsarbete. På nivå 1, på bilden som är längst ner i bild, så ser man hur det ser ut med en permittering på 20%, det vill säga man arbetar 80%. Då går den anställde ner 4% i lön och resten, man får bidrag från staten och arbetsgivaren står för 81% av lönen. På nivå 3, det som är högst upp, den högsta graden av permittering, då är man permitterad på 60%, man arbetar 40%, arbetsgivaren får stöd och man själv som enskild går ner i lön med 7,5%. Den mörkblå delen av staten. Det är några saker som är viktigt att känna till. Man kan bara få stöd för anställda som har varit anställd i mer än 3 månader. Det finns ett tak för stödet som går vid 44 000 kronor, en heltidslön på 44 000 kronor i månaden. Och det betyder att det är arbetsgivaren som måste betala lön för delen som ligger över det här taket. Så stödet kommer på lönedelar under taket, men ni ska förstås ha lön på lönedelarna över taket. Och en lokal överenskommelse kan inte innebära större lönebortfall på lönedelarna över taket än vad som är under taket. Så som mest så kan ni alltså bli permitterade på 60% och gå ner 7,5% totalt i lön. Stödet gäller enbart lön. Så arbetsgivaren måste fortsätta göra avsättningar till tjänstepensioner och till andra förmåner. En sak som har diskuterats, kanske inte så jättemycket i stiftelsemuseerna, men vi hör om det i många andra verksamheter, det är att man frivilligt går med på att gå ner mer i lön för att hjälpa verksamheten. Och vi avråder bestämt från att gå med på en sån lönesänkning eftersom det kommer riskera att påverka er väldigt negativt i framtiden. Det är nämligen så att den här tiden med korttidspermittering, den är vad som kallas för överhopningsbar tid eller överhoppningsbar tid i A-kassan. Och det betyder att skulle det bli så att ni ändå blir uppsagda efter permitteringen, alltså ni är här, ni är permitterade en period, verksamheten klarar det inte utan behöver dra ner på personalen, då kan ni gå ut i A-kassan på den inkomstnivå ni hade före permitteringen. Men om ni frivilligt går ner i lön, då är det den lönenivån som gäller som grund för en kommande A-kassa. Och även för kommande sjukförsäkring, kommande föräldrapenning och kommande inkomstförsäkring. Och då betyder det att ni kommer få dras med den här sänkta lönenivån i alla trygghetssystem ända tills dess att ni hittar ett arbete och kommer tillbaka upp i den här lönenivån igen. Så det är verkligen jätteviktigt. Och det här är ju inte bara för er själva utan också om ni känner någon. Alltså i den här tiden så behöver vi vara generösa med vår kunskap och reagera adekvat när folk säger men då gör jag det för jag hjälper till. Stopp, kanske inte. Inte just det. Man kan göra annat men inte just det. Nej, för det är klart att det är en väldigt fin tanke och det är säkert någonting som många spontant skulle gå med på för att man vill i den här tiden hjälpa sin arbetsgivare. Just den saken har faktiskt hänt mig när jag jobbade på ett konsultbolag långt innan jag började på DIK, att arbetsgivaren bad oss gå ner i lön för den arbetsgivarens krisläge. Och det var just det många glömde, att även om man vill göra någonting fint för både sina kollegor och för arbetsgivaren i det läget, så är det något som påverkar en som individ sen om något tråkigt händer. Nej, men det är viktigt att ha med sig det. Det finns en del
formella krav för att arbetsgivaren ska få det här stödet. Vid ansökan så får verksamheten inte vara på obestånd eller föremål för företagsrekonstruktion. Man får alltså inte vara nära konkurs. Man har också ett krav att man inte får ha passerat det stadiet i bokföringen att man är vad som kallas för skyldig att upprätta kontrollbalansräkning. Man får helt enkelt inte vara i så dåligt ekonomiskt skick att man befarar att det inte kan vända runt och klara sig igenom den här krisen. Det är också så att arbetsgivaren måste ha använt sig av andra tillgängliga åtgärder för att minska sina arbetskraftskostnader. Och här ser ju vi i Stiftelsemuseerna en utmaning i att vi vet att det finns många intermittent anställda, vi har många visstidsanställda. Och för att man ska kunna få det här stödet för korttidspermittering som arbetsgivare så får man ändå anses att det krävs att man i så hög utsträckning som det är möjligt ändå gör sig av med tillfälliga anställningar. Naturligtvis får man behålla verksamhetskritisk personal. Och man får till och med nyrekrytera verksamhetskritisk personal. Men det är hela tiden en balansgång att man ska inte kunna expandera med stöd av stödet. Och det här är ju en prövning som Tillväxtverket gör. Den gör inte vi som fackliga och egentligen inte ni som fackliga heller. Men det är också viktigt att känna till det, för att vi är ju alla angelägna om att arbetsgivaren ska uppfylla kraven för stödet. Men det är det även Tillväxtverket som gör prövningen av vad som är verksamhetskritisk personal? Eller vem gör det? Jag, utan att veta helt säkert, så är det ju så att det Tillväxtverket och lagstiftaren har gått ut med, det är att man ska ha en generös tillämpning av de här reglerna. Men man har till exempel skrivit på Tillväxtverkets hemsida vad gäller aktiebolag att det kanske inte är förenligt att ha vinstutdelning och samtidigt ansöka om korttidspermitteringsstöd. Men det är klart, har man planerat länge att rekrytera en särskild kompetens och man vet att den är väldigt viktig, då ska inte det vara ett hinder för stöd att man fortsätter med den kompetensen. Så jag tänker att det är mer så man ska se det, att man vid behov av nyrekryteringar ska verkligen ställa det mot befintlig personal och befintlig personalkostnad. Men man kan också se att man vinner på att göra det här, och då måste man ju förstås få göra det. För att kunna permittera, och det här är mer hur regelverket i allmänhet fungerar, så krävs antingen ett specifikt kollektivavtal om permittering, och det kollektivavtalet ska vara tecknat eller godkänt av en central arbetstagarorganisation, det vill säga i ert fall SACO-S, som DIK är en del av. Eller om man inte går den här kollektivavtalade vägen, vilket ni kommer göra, men alla företag som inte har kollektivavtal, då kan man, om man inte tecknar ett kollektivavtal, sluta individuella avtal med minst 70% av de anställda. Så alla företag, alla verksamheter, förutom de offentligt, alltså offentliga verksamheterna, myndigheter, kommuner, regioner, alla kan använda sig av stödet för korttidsarbete. Och då är det så att när man har ett sånt här lokalt kollektivavtal om korttidspermittering eller korttidsarbete, så är det viktigt att alla omfattas av det här avtalet, oavsett om man håller med eller inte. Man behöver alltså inte samtycka till permitteringen, utan när ett kollektivavtal finns på plats så kan arbetsgivaren permittera alla som omfattas av avtalet. Arbetsgivaren kan också permittera olika mycket för olika grupper av anställda, och arbetsgivaren kan permittera olika mycket mellan grupper av anställda. Vi ser i till exempel verksamheter där det är hög grad av konsulttäthet, så har man ett behov av att de som för närvarande har mycket arbete och hög beläggning, de vill man ju inte permittera så mycket, men de där svackan har kommit tidigare, de permitterar man mer. Och jag kan tänka att man i era verksamheter, beroende på om man har öppet eller stängt och hur man tillgängliggör sina visningar, så kan man se att publikverksamhet kanske permitteras
i högre utsträckning, alltså högre grad. Och det är alltså förenligt med regelverket. Och det är viktigt att känna till. För annars så kan det lätt bli en diskussion om varför permitteras den ena si och den andra så. I praktiken då? Hur går det här till? Ja, då är det så att Arbetsgivarverket har tecknat ett centralt kollektivavtal med SACOS, OFR och SECO, de tre stora centrala organisationerna på statlig sektor. Och det avtalet reglerar då hur korttidsarbete kan gälla. Och avtalet är begränsat till att bara gälla de frivilliga medlemmarna i Arbetsgivarverket. Myndigheter kan inte permittera. När en arbetsgivare bedömer att det finns behov av permittering så påkallar arbetsgivaren förhandling om tecknande av ett lokalt permitteringsavtal. Och då är det ni som SACOS-förening som blir lokal part i det avtalet. Finns det inte någon lokal SACOS-förening, då kommer DIK kliva in som lokal part. Självklart kommer DIK också vara er behjälpliga i tecknandet av det här lokala avtalet. Sen tecknas det här lokala avtalet och då måste man hålla sig inom ramarna för vad som anges i den centrala överenskommelsen om korttidsarbete. Och det som krävs då är att det framgår vilka arbetstagare som omfattas. Det krävs att det framgår under vilken tidsperiod det här så kallade korttidsarbetet eller permitteringen ska pågå. Och det krävs att det framgår med vilken procentsats som arbetstiden ska minskas med beaktande av tidsgränserna i regelverket om korttidsarbete. Och då kan man alltså ha tre kolumner. Här har vi 60% minskningen, 40% minskningen, 20% minskningen och så namn, personer där och tidsperiod. Tid med semester är inte permittering. Man är inte permitterad under sin semesterperiod. Då avbryter man korttidsarbetet och har semester istället. Det är ju en av de nästan vanligaste frågorna som kommer in just nu. Just gällande semestern. Så det är jättebra att du är tydlig kring det. Vi har inte fått in några frågor i chatten än så länge. Men det är bara om ni har någonting specifikt på det som Sara säger så är det fritt fram att ställa frågor i chatten och så svarar antingen vi eller Linnea. Jag tänker också det här med semester som också diskuteras. Det är ju dels här, bara, om jag blir permitterad nu, kan jag inte ha semester då? Men och om vi har en verksamhet där vi kanske hoppas på att kunna hålla öppet, betyder det att ingen kan ha semester? Och det här så det är många olika semesterfrågor. Det är inte bara hur semestern funkar i förhållande till att vara permitterad. Utan det är också hur hanterar vi semester i coronatid? Vill arbetsgivaren att alla ska ta ut så mycket semesterledighet som möjligt? Eller vill arbetsgivaren att man ska ta ut så lite semesterledighet som möjligt? Och det här kommer centrala parter återkomma med ledning kring. Så blir ni ställda inför av arbetsgivaren att man vill göra lokala överenskommelser om nu ska vi hantera semesterfördelningen, då tycker vi att det är bra om ni hör av er och frågar lite om vad ska vi tänka på. Så, och vi kommer så fort vi har liksom direktiv som vi kan ge er, det här blir bra, så kommer vi förstås skicka ut dem. Men semestern är fortfarande lite osäker och det beror ju också naturligtvis på hur läget i det allmänna hälsoläget ser ut. Det som också är viktigt när man gör det här avtalet, det är att man hanterar lite hur ska arbetstiden se ut nu när jag är korttidspermitterad. Och i synnerhet så gäller det om man jobbar vad som kallas för oreglerad arbetstid, att man inte har, alltså man har väldigt flexibla ramar eller man kanske går på flextid. Hur mycket kan man få bukta? Alltså det kanske finns jobb nu som måste göras nu, men hur, och det ryms inte inom den arbetstiden som jag ska jobba. Och här har vi uttalat ifrån centrala parter att det viktigaste är
att man redovisar det här öppet, att man redovisar sin arbetade tid, att man har dialog om sin arbetade tid, och regelverket medger att man gör en genomsnittsberäkning över kalendermånaden. Så vissa verksamheter är det ganska enkelt, man kan säga, men okej, då jobbar du inte tisdagar och onsdagar. Men i andra verksamheter så kan man se att den ena veckan är det jättemycket och den andra veckan är det mindre, och då ska det sammantaget över en kalendermånad vara så att man har gått ner i tid. För det är väldigt viktigt. Man kan inte bli permitterad och jobba lika mycket som vanligt. Nej. Det är väldigt viktigt. Vi har fått en fråga här om hur, jag ska se om jag förstår frågan, hur hanteras fackliga frågor i tid när man är korttidspermitterad? Så jag antar att frågan är om man själv som förtroendevald är korttidspermitterad, hur ska man då få tid med själva sina lokalfackliga frågor? Jag tänker att den frågan är en mycket bra fråga att diskutera med sin arbetsgivare. Och det beror ju naturligtvis på hur mycket annat som pågår på arbetsplatsen. Mm. Och hur stor arbetsplats det är. Men typiskt sett så är deltagande i förhandling en facklig uppgift som ger rätt till ledighet på betald arbetstid. Och då ska ju naturligtvis det arbetet också anses som arbetstid. Mm. Och gör det inte det, eller ryms inte det, så måste arbetsgivaren antingen överväga att permittera just en förtroendevalde i en mindre omfattning. Eller så får arbetsgivaren söka stöd hos Arbetsgivarverket i hur ska man hantera den här frågan. Så det viktigaste är att ha dialog. Och naturligtvis så är fackligt arbete, det ska ni bedriva på arbetstid i görligaste mån. Mm. Ja, men det är ett tydligt svar. Och det är ju som alltid med den frågan, att det är någonting som man behöver ha en jättetydlig dialog med arbetsgivaren om. Hur mycket facklig tid är lämpligt, så att man har en förståelse för det. Och att det är just det som Sara betonar, att det är på arbetstid när det är möjligt. Bara en, jag hoppas att vi uppfattade den frågan rätt. Så den som har ställt frågan får jättegärna kommentera om svaret var det som avsågs. Vad bra. Och jag tänker också en annan aspekt av det här. Det är ju om verksamheten redan sitter på distans och distansjobbar, så blir ju också det här, har du tid en stund, det här, det kanske blir väldigt mycket mer formaliserat, men det kan också bli väldigt mycket mindre formaliserat i den här tiden vi lever i. Nämligen att det är så lätt att ringa upp någon på Skype eller Teams när man ändå inte behöver liksom, det kan bli mindre formellt. Och där tänker jag att i samma stund ni upplever att ni vill att det här finns på papper, Att det här samtalet blir protokollfört, att ni inser att det här är en förhandling, så behöver ni säga det. Ja, men då upprättar vi ett protokoll. Jag vill ta det här till protokollet, att vi gjorde så här. Så att ni själva håller lite i formalian i de här frågorna. Mm. Men så fort det handlar om ändring av permitteringsgraderna och nya tidsperioder, då ska det vara en förhandling. Det är inget snack om det. Det är en förhandling och den faller in inom rätten till betald ledighet. Och det är inom ramen för det fackliga uppdraget att företräda i den förhandlingssituationen. Däremot är det alltid svårt när det kommer ett sånt här omfattande regelverk som man ska sätta sig in i och kunna ge adekvata svar på frågor. Och där är det viktigt att ni säger till arbetsgivaren, ja, men då måste vi svara gemensamt på det här. Ju mer ni gemensamt kan vara överens om hur ni ska svara, desto bättre. Mm. Det brukar oftast göra det enklare. Förra veckan så körde vi 2 webbinarier i samarbete med en arbetsgivarorganisation och pratade då till företag i kommunikationsbyråbranschen, till först arbetsgivarna och sen de anställda. Och där har vi skickat med till alla arbetsgivarna liksom ett körschema, en tågordning som vi tycker är väldigt viktig.
att man håller som arbetsgivare. Och då bestämde vi att den vill vi även dela med oss av till våra lokalfackliga för att tänka att det är en bra ordning. Mm. Och då är den första frågan är att informera internt. Vi vill att arbetsgivarna ska ha löpande information om den befarade omstruktureringen. Berätta om det är så att man inte vågar utesluta uppsägningar. Och informera innan besluten fattas. Det är preliminär information. Den kan ändras. Men det är viktigt att fortsätta informera. Och informera en gång till. Även om det inte har tillkommit så mycket nytt. Vi vill också att arbetsgivarna ska be alla att upplysa om facklig tillhörighet. Och då är det väldigt viktigt att det finns inget krav på att berätta om sin fackliga tillhörighet. Men arbetsgivaren har rätt att fråga och det är en förutsättning att arbetsgivaren frågar. Och för att den ska kunna göra rätt i det här läget. Och det vi också har sagt till alla arbetsgivare är att prata med era anställda och era fackliga löpande. Det är inte facken som ska informera om er process. Det är arbetsgivarna som informerar om sin beslutsprocess i en svår situation. Det ni som lokalfackliga ska göra, det är ju att kommentera arbetsgivarnas information. Och därför behöver alla de här förhandlingarna i den här situationen som vi befinner oss i, så behöver ni alltid ha en punkt där ni själva tar upp hur kommer ni informera om det här? När ni har informerat om det här, hur kommer ni snabbt informera oss om att ni har informerat om det här så att vi kan öppna upp och säga nu har ni alla fått information om det här. Och den här liksom information, kommentar till information, det är kanske viktigare än någonsin i den tiden vi befinner oss i. Och precis som att arbetsgivaren bör fortlöpande ha dialog även om man inte har så mycket nytt att säga, så skulle vi ju verkligen vilja skicka med till er skyddsombud och lokalfackliga att tänka lite lika. Ni behöver inte ha så mycket nytt att berätta. Bara det här att säga hej, vi finns här. Mm. Nästa vecka kommer vi ha ett arbetsmiljö-webbinarium som ni kommer bli inbjudna till. Men en sak som vi har lyft här också, det är i den här tiden där några är hemma, vi är ganska splittrade, det kan vara mycket oro och också väldigt hög arbetsbörda. Ska vi inte? Det ser väldigt olika ut. Men att som lokalfacklig och skyddsombud vara noga med att även om man inte aktivt deltar i de här sociala digifika och annat som poppar upp nu i olika verksamheter, så ändå att vara närvarande där. För det är kanske där pulsen tas som bäst. Så det behöver inte vara så att ni står för underhållningen eller är jätteaktiva. Men just bara visa er där och fånga upp, så kan ni ta det med arbetsgivaren sen vid behov. Mm. Och det är jätteviktigt det som Sara är inne på här, att för det första att det är arbetsgivaren som informerar och att det är ni som lokalfackliga som kommenterar, men främst det här med att ni hela tiden håller kontakten med medlemmarna, för det är det som är våra känselspröt ut i alla verksamheter, så att vi också vet vad som händer och att ni vet vad som händer och att det är i ett sånt här läge som kan upplevas ganska oroligt för många, att det hela tiden, som Sara säger, att det kanske inte behöver vara ny information, men att det hela tiden kommer att, så att man känner som medlem att någon håller min rygg här och någon har koll på det läget som är. Vi ska också tipsa, vi har diskuterat, ska vi liksom skicka ut förslag på vad ni skulle kunna informera om, men eftersom vi vet att verksamheterna ser så väldigt olika ut, så tänker vi mer, vad kan vi tipsa om? Och då vill vi ju verkligen tipsa om vårt frågeforum som ni kommer till via DIK direkt, frågor och svar på hemsidan. Där uppdaterar vi löpande och det är frågeforum som är vår primära informationskanal externt just nu till medlemmar och lokalfackliga om vad gäller
för de här olika nya regelverk om det här. Och där kan ni också gå in och se vilka inlägg skulle vi vilja tipsa om den här veckan. Och se vilket som är nytt. Och det kan vara en ganska bra, en ganska lagom. Hej, en vecka till har gått. Det har kommit två nya inlägg. De var informativa. Trevlig helg. Det räcker. Det behöver inte vara mycket. Men bara den här lilla kontakten för att fånga upp. Vilket också kommer vara värdefull information för er i de riskbedömningar som hela tiden nu behöver göras i verksamheterna. För det går inte att sticka under stol med att arbetsmiljön blir utmanande i coronatid. Den blir utmanande för er för att ni ställs inför behov av permitteringar och neddragningar. Kanske till och med uppsägningar och varsel så småningom. Men också för att det är några som kanske jobbar i väldigt publika verksamheter. Några som jobbar hemma. Att arbetsmiljön blir påfrestande. Man kanske också är några som jobbar i verksamheten. Och då är det väldigt tomt och ödsligt. Det är väldigt många arbetsmiljöaspekter som möts nu. Mer än vanligt. Och där är den här regelbundna informationen den allra viktigaste. Och insikten i att allas arbetsmiljö är viktig. Alla har sin egen arbetsmiljö i det här. Och vi tänker att det är kontakten som är den viktigaste. Och därför vill ju vi verkligen uppmana er som lokalfackliga att i sin tur också uppmana er medlemmar, våra medlemmar, att tveka inte att ta kontakt. Tveka inte att ta kontakt med er chef och säga: jag sitter hemma, det funkar bra, men min stol, den går inte, min rygg, den går sönder. Vad ska jag göra? Jag vill åka till jobbet och hämta den där stolen. Är det okej? Eller är det någon som har en stol att låna ut? Eller jag är jätteorolig, jag vill gå till företagshälsovården. Jag tycker den här situationen är förfärlig. Att ta kontakt, uttryck era behov och be om stöd. Och ge stöd i den mån man kan. Men framförallt be om stöd. Det går nog inte att säga tillräckligt många gånger faktiskt. Och ställ de frågor ni har. Ni behöver inte ha rätt att ställa frågan. Alltså, man ställer frågan för att man har ett behov av att ställa frågan. För att man inte vet. Eller för att man vill tycka någonting. Nej, och det är en sak som... du och jag, Sara, har pratat om i olika sammanhang, för det kan komma frågan från lokalfackliga i olika sammanhang, att kan jag begära det här eller kan jag göra så här? Men oftast handlar det om, ja, du kan väcka frågan. Ja, och det var bra att du tog upp det, Josefin, för att jag tänker att det spelar väl ingen roll om ni har rätt till det och begära det eller be om det. Det viktiga är att det finns ett behov. Och då framför man det. Och det går inte att säga nog många gånger. Men det som är viktigt också, som vi sa med de här riskbedömningarna i verksamheten. Och det är också viktigt att riskbedömningarna förnyas. Vi får nya direktiv från Folkhälsomyndigheten. Vi får nya kunskaper. Och vår personalbesättning förändras utifrån sjukdomsläge. Utifrån tillgång på arbetskraft. Och det är viktigt, att för då uppstår ju kanske nya risker och andra risker minskar. Så att det här är ett löpande arbete. Arbetsmiljöverket har jättemycket information. Och vi skulle också vilja tipsa om Prevents hemsida. För även om den inte är direkt tillämplig i statlig verksamhet, så innehåller den väldigt mycket bra material. Vi ska kort bara uppehålla oss vid... om man skulle komma mot uppsägningar på grund av arbetsbrist. Då är det så att man måste konstatera arbetsbristen i en förhandling. Det måste upprättas turordningar. Och då är det ju så att ni omfattas av det särskilda turordningsavtalet på statlig sektor. Vilket gör att man kretsar i mindre kretsar efter i huvudsak jämförbara arbetsuppgifter. Den dagen när ni är i det läget, då kommer ni få stöd härifrån. Då kommer vi lösa det. Men vi vill ändå översiktligt berätta om hur det fungerar. Det är också så att man
det kan finnas arbeten kvar. Man kanske inte är sist i turordningen, men man måste ändå ha tillräckliga kvalifikationer för det jobbet som blir kvar. Eftersom ni inte är statliga myndigheter så omfattas ni faktiskt av det här. Ni behöver ha tillräckliga kvalifikationer. Ni behöver inte vara de bäst lämpade för jobbet. Och med tillräckliga kvalifikationer menas just det. Tillräckliga kvalifikationer. Uppsägning måste förhandlas för alla fackligt anslutna. Och det här är ju så, hör ni kollegor där som inte är med i facket ännu, se till att de tänker att det är bra att vara det. Naturligtvis är det jättebra om de är med i DIK eller ett annat Saco-förbund utifrån vad de arbetar med. Men det är bra att vara med i facket i den här tiden. Därför att alla kommer ha frågor. Alla kommer behöva ledning och vägledning och stöd i den här situationen på ett eller annat sätt. Det kan vi nästan garantera att man kommer må bra av att få den här informationen. När man blir uppsagd så måste det ske skriftligt. Man har en uppsägningstid. Det finns en företrädesrätt till återanställning efter att anställningen har upp som löper från det att ni får veta att det är ni tills dess att 9 månader har gått efter att anställningen har upphört. Ni omfattas av ett omställningsavtal och ni har rätt till stöd från Trygghetsstiftelsen. De har en bra hemsida och vårt råd är att aktualiseras det här. Då ska ni som lokalfackliga se till att etablera kontakt och be arbetsgivaren bjuda in Trygghetsstiftelsen på en gång. De allra flesta är redan med i A-kassan. Om ni inte är det eller vet med er medlemmar som inte är det, kanske för att man har tänkt att vi har så bra trygghetsavtal, gå med i A-kassan. Man har nu tillfälligt ändrat reglerna till följd av pandemin så att det går väldigt mycket fortare att kvalificera sig för rätt till ersättning. Så går man med nu så vinner man vinner tid genom att gå med nu. Det är inte för sent. Så är ni inte med, gå med nu. Det var faktiskt ungefär vad vi hade tänkt att säga. Vi ska kolla lite mer ifrån om det har kommit fler frågor i chatten. Ja, precis. Vi har ett par minuter kvar. Så fortsätt ställa frågor i chatten om ni har några, så svarar Linnea direkt eller så tar hon upp det med oss om det finns behov för fler att höra. Vi har inte fått några fler frågor just nu. Linnea kommer också finnas kvar i chatten ett tag efter vi har avslutat för att ta om det är någon som har frågor som hänger kvar. Men vi vill uppmana er alla att dels att ni ska gå in och kolla på vårt frågeforum på dik.se. Så ni går in på dik.se och klickar vidare till frågor och svar. Så finns det en särskild kategori där som heter covid-19, corona. Så finns alla frågor som rör det här samlat där. Det finns även en kategori som heter för förtroendeval, tror jag den heter. För lokalfackliga, ännu tydligare. Som det finns frågor och svar som rör annat än coronakrisen. Så där får ni jättegärna gå in och ställa frågor och kommentera de frågor som redan finns där. Sen finns det också en Facebookgrupp som heter Lokalfacklig Edik. Där kommer den här inspelningen att läggas upp sen. Och där finns det också möjlighet att fortsätta ställa frågor och kommentera andras inlägg. För styrkan i den gruppen är ju att det är andra lokalfackliga som också ställer frågor och kommenterar, så att man får utbytet lokalfackliga emellan. Jag tänkte också säga att Arbetsgivarverkets hemsida innehåller jättemycket information. Och den är tillförlitlig. Står det någonting där som ni tänker, är det här förenligt med vad SACOS och DIK tycker, då kan man stämma av det. Men de har många bra vägledningar. SACOS hemsida finns, Tillväxtverket som vi nämnde. Vi kommer sända fler webbinarier, vi kommer skicka nyhetsbrev och vi vill fortsätta ha dialog med er. Ja. Det var vad vi hade att säga idag. Så med de orden så avslutar vi. Tack för att ni har tittat och lyssnat. Ta hand om er.